Anders Svanebo tvingades bryta Tour de på grund av sjukdom. Men Charlotte Kalla säger att det inte finns någon risk för att hon ska blivit smittad. På härsidan blev lördagen en tung dag. Simon Andersson blev bästa svensk med 22 plats på tre milen. Martin Johansson bröt redan efter två varv och åker nu hem. Innan dess har ännu en svensk brytit tåren. Tidigt på morgonen kom beskedet att Anders Svanebo hade vaknat med feber och bestämt sig för att åka hem. Landslagsledningen vägrade avslöja vem som delat rum med Svanebo. Men en som han tänkbart hade kunnat bo med är flickvännen Charlotte Kalla. Men den svenska stjärnan säger att det inte finns någon risk för att hon ska ha blivit smittad. Hon säger att de inte umgåtts där och att publiken inte behöver vara orolig. Hon har pratat kort med Svanebo i telefon och säger att hon tycker att det hela är otroligt tråkigt. Kalla var bästa svenska på 15 km-tävlingen under lördagen men hon var chanslös mot Therese Johaug. Norskan tryckte sig tidigt förbi alla andra och vann med nästan 40 sekunder ner till närmsta konkurrent.